känslan så här dagen efter? Det är såklart, man är lite besviken, men samtidigt gör vi en bra match tycker jag. Har mycket boll och spelar utav vår spelidé, men tyvärr förlorar vi matchen, men det finns positiva bitar att ta med. Du har varit kung på försäsongen, det kändes som att du fortsatte i rätt riktning igår. Absolut, kände att jag hade mycket boll och bidrog med mycket offensivt. Men som sagt, gjorde inget mål, men Kennedy gör det. Ett jättefint mål, men som sagt, jag känner mig i bra form. Supportrarna var ganska nöjda igår. Så här, fan, de spelar fotboll igen. Liksom. Visst att de torskade, det är ju inte bra. Alltså, det går ju ut på att vinna, men folk var ändå liksom, hade överseende igår och tänkte så här, fan, de spelar fotboll. Känner ni något sånt? Ja, det är klart. Det är, alltså prestationen är viktigast. Sen kommer resultatet garanterat. Vi känner att vi hade Häcken nästan hela matchen. De hade lite perioder där de gör de där målen. Men annars hade de ingenting och vi gör en riktigt bra match som sagt. Och supportrarna var där. Och hur många Djurgårdare var det? 1-5 eller hur många var det? Det var fler än Häckens. Det var mycket, mycket fler än Häckens. Så det är jävligt tacksamma för. Är det ett nytt Djurgården? Det är det, absolut. Förra Djurgården var inget spelande lag, men i år är det mycket spelande och fin fotboll som vi kommer bjuda på. Framförallt är vi ganska unga nu i laget. Vi tre där framme, jag är 22, Kennedy 20, Milic 20 liksom. Vi är ganska unga. Men som sagt, vi lär oss hela tiden och den nya Djurgården är på väg.